God morgon, välkomna till säsongens sista fredagssoffa. Det har varit en lång och härlig vinter och vår, men nu så ser vi fram emot lite sommar och en hel del evenemang under den här sommaren i Borås. Gäst idag, Frida Åkerdal från Borås, projektledare för SM-veckan. Jag tror att väldigt många vet vad SM-veckan är, men för de som inte vet, lite berätta, vad handlar det om? Det var ju Riksidrottsförbundet som bestämde att ska vi inte slå ihop ett antal olika idrotter och ha deras SM vid samma tidpunkt på samma plats för att göra lite mer folkfest av det hela. Och det är många idrotter som har problem med återväxten och sådär, så att då blir det lite mer uppmärksamhet och så. Så 2009 började man med det och sen har det här då växt allt eftersom. Det finns en vinter SM-vecka och en sommar SM-vecka och nu är vi uppe i Borås vecka 27 i 40 idrotter som ska ha sina SM här. Nästan som ett litet mini-OS. Ja, det får man säga. Alltså, som jag har förstått det så är det också ett ansökningsförfarande och det är alltså kandidater och så utser man en värdstad då. Precis. För vinter och sommar SM-vecka. Du är ju projektledare för den här jättestora SM-organisationen. Kan du lite kort beskriva för Borås del, vad innebär det? Hur ser det här ansvaret ut och vem gör vad? Det är ju då Riksidrottsförbundet som äger konceptet och sen är det då respektive värdstad som ansvarar för helheten av evenemanget och respektive idrott. Förbund, förening respektive idrott ansvarar för genomförandet av sitt själva SM. Så att Borås har inte tagit på sig liksom ansvaret för tävlingarna på så sätt. Nej. Utan det är allting som är runt omkring som gör att det blir en fin helhet. Så det är allt ifrån miljöstationer, el, marknadsföring, branding av arenor och staden och så vidare och så vidare. Ett jättebra tillfälle för Borås att synas, naturligtvis. Verkligen. Ja. För SVT sänder ju alltihop, det blir över 50 timmar. Sändning både på Play och direkt i SVT under vecka 27 då. Så SVT kommer att ha 80 medarbetare på plats i Borås den veckan. Så att det är också en ganska stor del att jobba med dem och serva dem. Du säger 40 idrotter ungefär. Nu börjar det tuta lite utanför. Du märks att det är examensfredag på gång. Ekipagen börjar åka här. Jag hoppas att det fungerar ändå. 40 idrotter säger du. Ett antal svenska mästare. Kan du ge exempel på några av idrotterna och lite grann var? Det är inte bara i Borås utan det är även runt omkring. Ja, precis. Nu har vi ju, det är ju väldigt fint på Borås faktiskt. Vi har många idrottsarenor som är ganska centralt faktiskt. Ja. Det är inte så många som är utanför. Men vad gäller idrotter så är det ju allt från de lite större idrotterna, om man säger så, simning, lag-SM i friidrott. Men det är också roller derby, casting, rodd, rugby. Så att det är väldigt blandat, så det blir en väldigt rolig blandning. Och vi har ju också valt att lägga ut många av SM:en mitt i stan för att det ska bli lite mer spektakulärt. Det är den här glasboxen som squashen kommer att spela i på Sandvallsplats till exempel, och det blir simning i Viskan. Och det som är utanför stan, det är lerduveskyttet Bredared, det är diskgolfen i Ymer, de har sin bana där. Och så är det då konstflyg på Borås flygplats. Mm. Av naturliga skäl så är det svårt att ha det in i stan. Och det är motorsport också, eller? Ja, precis. Så borta vid regementsområdet kommer det att vara både backtävlingar och rallysprint. Men det är ju ganska centralt ändå, om man säger. Det är inte så långt bort. Absolut. Och du pratar om det här med miljöcertifieringen för arrangemanget. Och det är ju väldigt viktigt. Mm. Det är viktigt för Borås också. Mm. Vi jobbar med hållbarhetsfrågor. Så att så boråsarna och vi som anställda i Borås, vi helst ställer vi bilen hemma och cyklar och åker buss och tar oss in till tävlingarna på det sättet. För att vi förväntar ju oss en uppåt en 60 000 extra människor i stan den här veckan. Så det är ju halva befolkningen i hela kommunen. Så både av utrymmesskäl,
Och miljöskäl så hoppas vi att så många som möjligt kommer att vilja gå och cykla och ta bussen den här veckan. Då. Vi har pratat om arrangemanget nu i 5 minuter, men får du sätta vilka dagar handlar det om? När börjar det och när slutar det? Och när, hur ligger idrotterna lite i? Ja, det är måndag 30 juni till söndag 6 juli. Ja. Och det börjar redan på måndagen och då är det Boll-SM på Stora torget hela dagen. Och det är presskonferens med tv-sänd från stora scenen, så det blir jättefint, klockan 3. Och 6:30 är det invigning med idrottsskolans barn, hästar, drillflickor, också på stora scenen på Stora torget. Så då hoppas vi att alla vill komma ner på stan. Och sen så fylls det på med fler och fler SM under veckan. Och torsdag, fredag, lördag, söndag så kommer det vara riktigt högt tryck då. Och sen har vi ju även en massa roliga kringaktiviteter. En massa aktiviteter. För alla åldrar har jag förstått. För alla åldrar, ja visst. Det är inte bara för barn och ungdomar. Nej. Men där är det ju en viktig del att idrotterna får ha möjlighet att öka sitt medlemsantal och visa att man finns och att, att det finns idrotter som inte alla känner till som man kan prova på. Så det kommer att vara ganska mycket roliga aktiviteter både på Stora torget och i Knälleland. Det låter som en helt fullspäckad vecka, men om du tänker lite på din roll. Du är projektledare och kan du beskriva lite vad det har inneburit och vad du har sett för utmaningar i det här jobbet? Ja. Nej, men det är ett väldigt roligt projektledarjobb och utmanande på så vis att det är många olika parter. Vad gäller Borås del då som värdstad för helheten. Så är det ju ett samarbetsprojekt detta för både olika förvaltningar, lite folkhälsoförvaltningen, miljöförvaltningen, det är medarbetare hos Borås, det är SISU idrottsutbildarna och även en medarbetare från Borås City-organisationen. Och sen är ju naturligtvis tekniska förvaltningen och servicekontoret djupt involverade i leveransen. Så det krävs att alla samarbetar och anstränger sig, vilket alla verkligen har gjort och tyckt att det har varit väldigt givande att samarbeta över gränserna. Det är lite olika kulturer som möts och det lokala föreningslivet med allt vad det innebär. Precis, kan jag tänka mig. Ja. För att respektive idrott utser ju en idrottsförbund utser ju en lokal förening som behöver utföra själva SM:et för respektive idrott. Och så stöttar vi dem i alla andra frågor. Om jag då, som boråsare, eller anställd i Borås stad också dessutom, kan jag bidra på något sätt? Ni har ju volontärer och så, det vet jag ju som tidigare, och det har ni väl ett antal som har dedikerade uppgifter. Men om du vill ge ett råd till mig, hur ska jag tänka? Nej, men jag tycker man ska tänka att man är ambassadör för sin stad den här veckan. Det kommer att vara väldigt mycket människor i stan som aldrig har varit i Borås innan. Och då vore det ju tacknämligt om de vill återvända. Och man ska inte underskatta sin individuella möjlighet att påverka och göra ett gott intryck. För sin stad, ja. Tänka på värdskapet här lite Tänka extra. På värdskapet lite extra som vi naturligtvis alltid ska göra. Men kanske lite extra den här veckan. Det finns ju möjlighet att kunna göra ett avtryck då. Verkligen. Ja, jag förstår. Det kommer att vara människor som behöver fråga om vägen, allt möjligt. Fantastiskt låter det här och fantastiskt för Borås, verkligen. Nu håller vi ju tummarna då för bra väder. Det kan inte påverka. Det har ni säkert också tänkt in. Om det skulle toka till sig på något sätt. Alltså jättestort lycka till naturligtvis till dig och till hela organisationen och till alla som är inblandade. Jag har ju sett en hel del av arbetet. Därmed så är ju den här säsongen av Fredagssoffan över. Vi går mot en skön sommar. Och från oss här då, Göran Björklund som sitter i och sköter tekniken idag. Hade lite panik här precis innan sändningen började med lite bakgrundsljud. Jag hoppas att det har fungerat och att ni har hört oss bra. Så från oss. Till er alla där ute, en riktigt skön sommar
och gå ut och göra ert bästa för Borås och kom till SM-veckan och var en del av den fantastiska festen. Så ses vi till hösten igen, någon gång i början av september skulle jag tro. Tack så mycket. Tack. Tack.